Jakovi! Den släpps ut där med Pettersson kallas upp som den starkast. Sen har vi Gabrielsson-tjejerna. Den är längst ut och måste bidra innanför. Det är Anders Pettersson och Kalman som har hjälpet där. Det är inte min Gabrielsson som kommer. Emelie är utanför. Det blir den ordningen. Anders Pettersson. Josefin Gabrielsson, Emelie Gabrielsson och Rebecka Andersson.